Hej Bell. Hoppas du ser var jag är på väg någonstans nu. Kommer du ihåg att du var här? Du svarar sen när din farfar kommer hem och hälsar på dig. Men titta. Ser du vad jag ser? Väl, nu ska jag gå ut. Som du ser så var jag borta vid din lekpark som du har varit vid förut. Den är jättefin. En liten bit härifrån så går jag vidare. Så har jag hittat en ny lekpark som inte fanns när du var här. I alla fall, det gick inte att leka med den. Men nu så har de börjat göra ordning den och nu är det massor med barn här. Här är den lilla stugan. Ser du? Kan man åka rutschkana, en liten. Titta tornet här uppe. Jag hoppas att det syns när jag filmar här. Titta vilken stor, vilket stort slott man kan klättra i. Har du sett rutschkanan? Ända där uppe. Ser du det barn som åker här? Har du sett vad Bell? Får
du komma till farfar så ska vi vara här och leka hela dagarna. Du och jag, så kan mamma och pappa gå och göra något annat så kan du och jag leka här. Titta rutschkanan. Jättestor. Sobel, ser du vilken fantastisk lekpark det här är? Jag hoppas att du ser mig bara. Men jag har lekparken bakom mig. Nu ska farfar gå och träna. När jag har tränat klart sen så ska jag skicka den här filmen åt dig. Ja, men nu när du har den så har jag ju faktiskt redan tränat den, som att jag inte kan göra det. Skicka den på en gång. Farfar älskar dig. Jag hoppas verkligen att du kryar på dig och blir frisk. Och sen i sommar så kan vi leka här. Eller kanske redan i vår, vem vet. Men innan dess kommer jag ju att hälsa på dig.